om jag själv var en kändis, då skulle inte jag gjort lagt i mig, för att jag skulle inte vilja bli cancelad. Tycker ni att kändisar ska uttala sig politiskt? Om man säger typ, ja jag pratar inte politiskt, då vet man inte om personen är på bra sidan eller dåliga sidan. Så jag tycker det är bättre att man typ säger vad man tycker. Nej, folk kan lägga hatiska kommentarer och det kanske kan påverka deras mående. Alltså, jag ser inga problem med att de gör det. Så länge det är att de inte alltså, säger diskriminerande saker eller någonting sånt där. 100%, de får säga vad de vill. Alltså, speciellt det här med Palestina och sånt. Alltså enligt mig tycker inte jag att man ska förvänta sig sådär jättemycket av kändisar. Själv tycker inte jag att de har någon såhär att man måste göra, om inte man gör så ska man bli cancel. Jag tänker att det är viktigt att kändisar använder sina röster och påverkar allmänheten. Men jag tänker också att det är lika viktigt att kändisar faktiskt läser på då och vet vad det är de uttalar sig om. Jag skulle säga ja, men det handlar också om att det inte blir bara performative activism. Alltså att man inte bara lägger ut en liksom bild och tänker att det problemet är löst. Vad tycker du? Oj! Vi fortsätter. Om det är någonting du inte håller med om. Det är ju deras åsikt och jag tycker inte det är dåligt även om jag inte håller med. Då jag kommer inte vara din fan, det är bara det. Om det är så här kändisar som uttrycker sig politiskt som du inte håller med om då? Det är mitt problem. Det är inte deras. De säger det de vill. Varför tycker du att det är viktigt att de gör det? Alltså jag vill raise awareness alltså. Alltså här är det yttrandefrihet så man får ju liksom uttrycka sig så som man vill med måtta, obviously. Om någon uttrycker sig mot vad jag tycker, då kommer ju det ändra min uppfattning. Men då måste man också, kändisar med plattformar, vara redo på kritik också. Man får ha olika åsikter i saker och ting. Men då tycker jag vi kan också hålla kändisar, vi kan ställa dem till svars. Så jag vill höra deras åsikter. Jag tycker att det är bättre att vara tyst. Om jag själv var en kändis, då skulle inte jag gjort lagt i mig, för att jag skulle inte vilja bli cancelad. Har du hört talas om den här cancel-listan? Yep. Ja. Vad tänker ni om den? Den är speciell. Den är. Men också bra på grund av att man som, alltså vi som inte har rösten ut på sociala medier kan visa att vi tycker inte som dig genom att cancella de här stora plattformarna. Men alltså jag ska så ärlig med dig. Cancelling, jag tror på det till en gräns. Men jag tror inte att någon blir cancelled någonsin alltså, på riktigt. Alltså, jag tänker bara, R. Kelly, is he really cancelled? Folk lyssnar fortfarande på hans musik. På allt vad han har gjort. Så jag har cancelling att... Alltså du personligen kan cancel någon, jag har cancel jättemånga människor i mitt huvud, jag lyssnar inte på dem. Men jag tror inte att de personerna är liksom borttagna från världen helt, om man säger så. Vad tycker du själv? Ingenting, inga kommentarer.